Robin, ja, vi sparar Ulfs och så tar vi börja med Robin. Ja, det är uppenbarligen att alla som är på scenen och som har pratat är väldigt, väldigt entusiastiska. Och det är skojigt och det är roligt att se och det finns inget men. Frågan är, hur kan man duplicera det här? Hur kan man få andra? Jag blev jätteförvånad när du sa att det är 8000 medarbetare. Och så ser jag där att det står 80 000 år 2030. Det är över 10% idag som jobbar i den organisationen. Hur kan man få dem att bli entusiastiska? Och om 5 år, 10 år, 20 år, 30 år, när den här första vågen utav entusiasm försvinner. Därför att de medarbetarna är borta och gör någonting helt annat. Hur kan de andra som är med och som växer upp och som blir leverantörer och som är medarbetare och som jobbar där och sådana som är då bara medborgare, hur kan alla de här bli engagerade så att det fortsätter och bara blir bättre och bättre? För det är så lätt hänt att det går upp och som du beskrev, så går det ner och så tar det stopp. Eller så blir det 2 vågor eller 3 vågor och så går det ut. Nej, men jag tror att nyckeln är delaktighet. Traditionellt sett har vi inte jobbat speciellt mycket med delaktighet. Vare sig med medarbetarna på rätt sätt eller med medborgarna. Men det här handlar ju om att hela tiden jobba, att utveckla, sträva framåt. Sätta upp nya mål. Leda mot målen. Och har man den här tydliga visionsbilden vart man är på väg, då kan man tåla att åka i diket ibland. Bara man tar sig upp på vägen igen. Mm. Min fråga är lite grann sprungen ur min bakgrund. Jag har tidigare jobbat 8 år på Vinnova. Hur ska vi få Sveriges forsknings- och innovationsfinansiärer att förstå att teknikutveckling inte är teknikutveckling utan att det är de mjuka värdena som utvecklas? Bara hela lanseringen i Västerbotten borde ju föranleda en 10 miljoners projekt till ett gäng forskare att följa och se vad fanken det är som händer i de här kommunerna. Vad händer med demokratiutveckling, värdebaserade processer etc. Hur skulle det ha sett ut om Skellefteå hade haft ett gäng pengar från Vinnova? Hade det fått det här mjuka resultatet, alltså positivt mjuka resultatet, eller hade det blivit ett teknikprojekt utav det? Får jag hugga på den? Jag tänker på det vi sa på 90-talet när vi jobbade med lärarna. Och vi jobbade inte alls med lärarna, vi jobbade med hur vi skulle få pedagogiken i skolan att förändras när IT kom. Jag tror att det var rätt ställd fråga. Jag tycker den parolen som kom sen, som kom från Apple, var lyfter vi lärarna så lyfter vi landet. Och det är lite samma sak här. Och så ställer vi oss rätt fråga. Jag förstår ju vad du säger om utmaningen kring Vinnova att ge stimulanspengar och forskningspengar. Och hittar vi det repeterbara, hittar vi nyckeln till vad som är framgångsfaktorn. Men det kanske är fel fråga. Vi kanske inte, det blir fel frågor och fel svar. Vad är det egentligen vi håller på med i samhällsutvecklingen? Då skulle jag vilja ge en ny sån paroll till det som ni har gjort. Som vi skulle kunna ha för 2000-talet. Och det är den bästa tjänsten är den som inte finns. Vi fokuserar så jättemycket på att skapa tjänster. De bästa tjänsterna är de som vi designar bort. Inte de vi designar till. Vet ni vilken den bästa e-tjänsten i Sverige är förresten? Det är ju skattedeklarationen. Och när man fått tyst medgivande över 2 riksdagsval. Som gör att ni inte behöver göra någonting aktivt. Misstycker ni inte om någonting i deklarationen så kommer det bara bli så. Det är bara om ni protesterar som ni behöver göra någonting. Det är den bästa e-tjänsten. Jag gör ingenting som medborgare. Vi har designat bort behovet av interaktion. Det är det bästa. Så då tänker jag, mycket av det ni har gjort som ni inte pratar om i Skellefteå är att ni har designat bort felaktigheter i flödena, i processerna. Ni har fokuserat på det som är det viktiga och det som verkligen är den tjänst som behövs. Så jag skulle vilja, mitt svar till på din fråga som är lite mer luftigt då är den bästa tjänsten är den som inte finns. Och det skulle kunna vara Vinnovas nya ledord. Hur designar vi bort felaktiga processer i samhället? Jag biter också på den och jag skulle säga att det finns finns massvis med tjänster som behöver kommas till i samhället som vi inte känner till och som vi kan tjäna pengar på och som vi kan sälja till andra. Så jag tycker att tjänster per se inte behöver designas bort, utan en bra tjänst är en tjänst som vi inte märker. Så kan det vara. När dörren inte knakar så är det en bra dörr. Det här att bra design, när den är lyckad så märks den inte.
Men tjänster tycker jag absolut att vi ska ha fler av. Och på det här svaret som du, Ulf, säger, eller den frågan som du ställer, så skulle jag vilja hänvisa till en stor process som vi har jobbat med, där vi har tagit fram en forsknings- och innovationsagenda för design. Och där vi har jobbat med en designprocess för att se vad är framtidens behov av design. Vi har pratat med riksdagsledamöter, vi har pratat med designchefer, vi har pratat med verksamhetsutvecklare inom offentlig sektor. Och en av de tydligaste behoven är designmedvetna beslutsfattare. Hur får vi det? Och hur stöttar vi dem? Hur låter vi dem som jobbar så här? Hur får vi dem att orka fortsätta? Eftersom vi har strukturer som bygger på en industrilogik, och där vi kanske också har innovationsstrukturer som belönar andra saker idag, som är teknikdrivna. Och jag skulle säga att den dagen vi ser stora forsknings- och innovationssatsningar som handlar om hur människor skapar och innoverar olika tjänster, då har det hänt någonting. Och jag tror inte vi är så långt borta. Jag tror att insikten börjar komma, men vi kan fortfarande inte riktigt beskriva det. Och då kommer vi tillbaka till det här. Varför tjänstedesign? Det är liksom inte tjänstedesign som är grejen. Det är mindshiftet som vi behöver komma åt. När vi ska prata om design i hälso- och sjukvården, så kan inte vi gå ut och säga: hej, nu ska ni jobba med tjänstedesign. Det är inte det som är viktigt för dem. För dem är det viktigt att förstå och få en process som kan hjälpa dem att ställa rätt frågor. Det är också viktigt för dem som är ledare eller förändringspersoner att ha en process att luta sig mot. För en av de svåraste sakerna som jag tror att framtiden bjuder på, det är att leda i osäkerhet. Vi är vana att svara. Framtiden har inga svar, precis som du sa. Det handlar om att våga ställa frågor, och det är ganska utmanande. Vi har sett i de här filmerna den här maktförskjutningen, som jag också tänker är en jätteviktig sak att fundera kring när det handlar om ett lands innovationspolitik. När vi går från att vara experter till att vara medskapare. Det kan vara väldigt läskigt, men det finns också en enorm trygghet i att inte behöva kunna allt. För det finns oftast någon annan som kan det jag inte kan. Jag tänker på det här begreppet designmedvetna beslutsfattare, och då skulle jag väl vända mig till dig, Leif. När du möter en designmedveten kund, vare sig det är i offentlig sektor, näringslivet eller eller ideell sektor kan vi kalla det för. Vad kännetecknar den då, en sån person? Ja, jag skulle vilja påstå att det inte så ofta man gör det. Alltså, i Skellefteå kommuns fall så hade ju de ju jobbat med mycket av det som redan finns inom tjänstedesign, fast de kallade ju inte det för tjänstedesign och inte kanske design heller, utan det var ju mycket processer och kartläggningar och visualiseringar av saker som inte går att ta på. Det är mycket det som är tjänstedesign, att man visualiserar saker som inte går att se. Det vi brukar försöka göra är ju att utbilda våra kunder i design, att hålla. Vi höll nyligen en workshop och ett seminarium hos Skellefteå kommun, och det gör vi ofta med våra kunder, att vi försöker hålla utbildningar så att man ska liksom belysa vad är det egentligen vi gör, det här arbetet som kanske i slutändan, för det man ofta ser är ju det konkreta som kommer ut. I Skellefteås fall, det de flesta har sett, är ju en app, och då kan man ju lätt tro att ja, ni utvecklar appar, ja, jo, det gör vi ju, men det är ju 90% av allt arbete är ju inte själva appen i sig. Så att det är mycket en utbildningsfråga, tycker jag. Och det är väl, sen kan man ju då fråga sig om det liksom upp till oss leverantörer att utbilda beslutsfattare, eller om det kanske ska rekryteras beslutsfattare i liksom en framtid, som att design får en viktigare roll i liksom utbildningar och i affärsutbildningar. Och det börjar väl redan ha. Design thinking är ju mer och mer etablerat. Tack. Marie, du ville göra en kommentar där också. Ja, nej, jag tänkte bara på det vi pratade om och det ni var inne på också. Och det var väl Skatteverket, tror jag, också, som myntade det här med att det ska vara lätt att göra rätt.
Och det tycker jag är så himla bra. Men vägen dit är ofta ganska komplicerad. Alltså det är inte så lätt att komma fram till det där, den där enkla lösningen som alla tycker är jättebra. Och ofta när vi, när vi sätter oss med medarbetarna och ska börja titta på nya möjliga e-tjänster och så vidare, så blir det alltid det komplicerade som kommer först. Alltså det blir undantagen som man ska göra, få in i e-tjänsterna till exempel. Och då blir e-tjänsterna väldigt tjorviga. Och då har vi försökt jobba in det här att tänk 80-20. Alltså utgå från det som är 80%. Och de 20% de löser vi på ett annat sätt. De kan vi lösa manuellt eller på något annat vis via kundtjänsten. Men låt oss ta huvuddraget och skapa en bra och enkel tjänst för det först och främst. Då lossnar det, då blir det lite enklare. Då har vi en kommentar här nere. Peter, om du mikrofon. Christer Molan heter jag. Jag är ansvarig för affärsutveckling mot offentlig förvaltning på Microsoft. Jag tycker det Maria pratat om här, det är ju ett fantastiskt kulturarbete. Liksom. Det är det som är den stora grejen. Min fundering är då, den stora utmaningen finns ju och allokeras mycket resurser till de stora städerna. Den andra sidan av samma sak är landsbygden. Det är den ena perspektivet. Det andra blir att de utmaningar vi står inför idag är så pass komplexa. Så det betyder att de här professionella staketen vi har spikat upp mellan till exempel landstingets ansvarsområden, kommunens ansvarsområden, statens ansvarsområden. Det betyder ju att vi måste bli gränsöverskridare då i det här kulturarbetet. Så det blir en fråga både till du som har, körde på länet eller på Västerbotten och kommunen. Hur ser ni på att sprida det här kulturarbetet när man behöver jobba över de traditionella förvaltningsgränserna? För de är ju ganska stadigt gjutna. Ska vi ta en fråga till? Vi tar en fråga till som fanns på raden bakom. Monica Winge heter jag. Tidigare också en erfarenhet från Vinnova då, i 4 år. Just nu är jag forskare på Stockholms universitet datasystemvetenskap. Och jag har tydligen jobbat också med system eller designforskning i 25 år utan att veta om det förrän jag träffade Eva-Karin. Jag har också haft möjligheten att få jobba med Skellefteå, med Marie, senaste halvåret här. Och det som jag ser med Skellefteå som är så fantastiskt är att de har gjort den här resan som man måste göra innan man börjar utveckla tjänster och IT-system. Och den resan tar väldigt lång tid och där finns det inga forskningsmedel idag. Idag, alltså man tittar på Vinnova de senaste 5 åren så delar man ut pengar för att utveckla appar, teknik, pang på rödbetan. I den miljön som man befinner sig i utan att man har förändrat den, utan att ha utvecklat den. Och då blir det fel, då blir det stuprör. Som man har gjort i Skellefteå är att man har tagit den här managementproblematiken, förankrat, jobbat igenom hela processen. Och nu börjar ni gå in på IT först nu. Och då har ni egentligen designat de här processerna, tjänsterna, på vägen. Och åkt ner i diket som du säger. Och det här är en managementfråga och inte en IT-fråga. Det är en verksamhetsutvecklingsfråga. Och här har vi inga pengar. Det finns nästan inga pengar att söka för det. I min egen forskning så jobbar jag med e-hälsa. Och då har jag skrivit nu 12 papper. Och de flesta papper runt det handlar om alltså management, IT och verksamhetsutveckling. När jag skickar in ett journal så säger man så här. Alltså det finns liksom inga journals eller konferenser som lyfter upp det här. Hur saker hänger ihop. Mm. Och därför finns det inte heller ingen finansiering. Så det är systemskifte, systemperspektivet som vi efterlyser. Liksom, så här. Mm. När man skickar in till ett vetenskaplig artikel som handlar om de här 3 delarna. Då säger de så här. Jätteintressant paper, men vi jobbar med teknik. Mm. Och så nästa jätteintressant paper, men vi jobbar bara med management. Det är ju egentligen lite grann. Så det är mycket motstånd, vi är på väg in något nytt. Liksom. Och här finns det ingen finansiering. Nej. Det är lite synd. Jag kan ju bara påtala att Vinnova gjorde ganska nyligen en utlysning, det var för några veckor sedan, som handlar om ett innovationsledarlyft i offentlig sektor där, som handlar just om management och ledning av innovation och förnyelse, som jag tror att det kan vara
En möjlig väg att gå. Så, och det är också ett tecken på ett första begynnande mindshift i forskningsfinansieringen. Jag tänker, Christers och Monikas frågor handlar ju väldigt mycket om det här med kulturarbetet och att det faktiskt är människornas, våra hjärnor som måste förändras innan vi kan föra in tekniken. Och du Magnus, du kommer ju då från teknikhållet som du beskrev. Hur tar du det till dig, de här mjuka aspekterna i det arbete som ni gör i Västerbotten? Du var inne på det lite till, men du ska få utveckla det lite kort innan jag tackar panelen. Ja, men svar på Christers fråga, det vi försöker göra när det gäller de här gränsskridande sakerna som framförallt rör e-hälsa då, hos oss, det är att nu försöka ta ett synsätt där vi försöker utgå från västerbottningen, den enskilde individens perspektiv. Jag menar, ur den enskildes perspektiv, om man sitter någonstans, oavsett om det är Skellefteå eller Dorotea, så är det ganska ointressant om det är kommunen eller om det är landstinget som levererar de här tjänsterna. Men vi har tidigare byggt oftast dubbla strukturer för det här. Och det handlar både om hårda och mjuka strukturer. Och där måste vi hitta gemensamma. Vi har några konkreta projekt där vi jobbar med det nu. Vi tittar över videodistansmöten nu för det. Och där handlar det också om att ta nästa sätt. När vi har använt videodistansmöten till tidigare, det har ju varit inom kommunerna med att ta möten med varandra. Landstinget, de har gjort det också, men de har också börjat liksom operera och köra ultraljud. Nästa steg är att använda samma infrastruktur och strukturer, men för att också kunna möta medborgaren. Att bo man i Tärnaby ska man inte behöva åka 15 mil för ett, det heter inte kvartssamtal, det heter utvecklingssamtal nu. Men att liksom ta det steget där. Vi har en bit dit. Vårt landsting har byggt, de gör en glesmedicinsatsning man kommer att prata om klockan ett här idag. De strukturerna måste vi också använda. Vi har inte råd att bygga dubbelt de bitarna. Men vi måste utgå från den enskilda västerbottningens behov i det fallet. Att bryta de här delarna strukturmässigt där. Och jag tycker där har vi kommit en bit när det gäller just e-hälsa. Och gör man inte saker så finns det inom det området också. Om man inte bryr sig om kunderna eller invånarna eller medborgarna. Det ser vi ju i de tjänster. Tittar man i USA, patients like me. Hur de dyker upp. Och viss forskning säger att har du 100 stycken i en sån grupp så ger de samma lika bra diagnos som en läkare. Vad ställer det för utmaningar? Det är ju en jättespännande men också för vissa skrämmande utveckling. Det kanske kommer fler områden där. Och en sista koppling tillbaka som jag tror, som också ett aktuellt område där vi har mycket, det gäller ju skolan. Och där undrar jag, hur är kundperspektivet i skolan? Anna pratade, nämnde nyss ordet lärare. Det är väldigt sällan i den debatten vi nämner de som kanske är de huvudsakliga kunderna. Och det är ju eleverna, faktiskt. Anna ska få göra en helt kort kommentar innan jag lämnar ordet till Marie för en liten fråga. Det var bara egentligen en kommentar till dig, Christer. Du kan ju svara på din egen fråga egentligen lika bra själv. För de strukturella stöden för att förändra gränsdragningsproblematiken och stuprören som vi har i hela svensk offentlig sektor och behovet av koncernstyrning både på myndighets- och landstings- och kommunnivå där alla efterfrågar koncernstyrning men vi har inga strukturella förutsättningar för det. Då kan jag bara säga att ja, men det är ju, vittna lite, det är precis det som Magnus säger. Det jag har haft att göra med i Västerbotten är ju att ni jobbar med problemet att ha Sveriges minsta kommun inom era gränser och två av Sveriges största och dynamiska kommuner som gör mycket spännande och bra arbete. Att faktiskt jobba med människorna. Att få trots de strukturella förutsättningarna, för det är faktiskt trots, de hjälper oss inte så mycket att samverka över gränser. Bara investeringsproblematiken, om jag tar investeringen i min myndighet men det är kommunen eller landstinget som tar hem vinsten. Kan vi hitta en fördelningsnyckel för det? Nej, det finns inga stöd för det. Men ni jobbar ju med människorna och med mötet mellan människor för att faktiskt få det som går att hända. Så det var bara lite, det var lite vittne så. Tusen tack till er som har inspirerat och upplyst oss här på förmiddagen. En stor applåd. Och då tackar jag alla utom Marie som jag skulle vilja ställa en fråga. Nästa steg i ert arbete. Och vad blir det? Och hur förändras det offentliga uppdraget? Ja, det var ju en jättesvår fråga. Nu jobbar vi mycket med det här med digitalisering. Hur ska kommunen bli digital? Jag tror faktiskt Skellefteå kommun är först i landet med att fatta beslut om att de digitala kanalerna är huvudkanaler 2015.
Och man måste våga fatta de här lite modiga besluten för att komma någon vart. Om man inte fattar de modiga besluten, då kommer man ingenstans. Man måste våga måla upp målsättningar, visioner för att komma någonstans. Och det är det vi gör nu. Och digitaliseringen är oerhört viktig, både liksom för att klara av att möta de utmaningar vi står inför, där de offentliga medlen faktiskt inte bara ökar utan de minskar, och hur ska vi klara av att möta det? Och då tror vi att digitaliseringen är en jätteviktig nyckel. Men den andra viktiga nyckeln, det är ju just att få med medborgarna i samhällsutvecklingen, och det är en jättestor utmaning från att vi har haft ganska tillbakalutade medborgare, får vi faktiskt säga, som nästan lite grann har suttit och väntat på att bli servade. Man går till valurnan vart fjärde år och förväntar sig att ens politiker ska utföra så bra verksamhet som möjligt. Men det funkar inte på det sättet längre. Vi har ju sett en jättestor förändring bara på några år. Nu vill medborgarna vara med och påverka i både smått och stort. Och det ska vi hitta metodiker, vi ska hitta sätt, och vi ska transformera och vi ska förändra kulturer och attityder i Skellefteå kommun så att vi kan ta emot det här och utveckla samhället på det sätt som medborgarna vill ha för att bo kvar och för att man ska vilja flytta in till Skellefteå kommun så att vi är 80 000 invånare om några år. Tack så jättemycket för det svaret. Tack. Och avslutningsvis så skulle jag vilja be Kristina Sundin Johansson, kommunchef, komma upp och dela dina tankar. Vad har du funderat på och tagit intryck av det här seminariet? Av frågor som har kommit från publiken eller kommentarer från dem på scenen? Jag ska börja med att tacka dig, Sara Modig, också med att ni ger henne en varm applåd för ett fantastiskt genomfört seminarium. Men tankar, jag tänker att vi har bara börjat en resa som egentligen vi inte vet någonting om. Läste den här artikeln om att, och det här kommer ge utmaningar både externt och internt. Jag läste den här artikeln om att, eller utredningen om att vartannat jobb kommer att försvinna inom 20 år. Ställer också utmaningar. Alltså vad kommer att hända med detta? I Skellefteå kommun jobbar vi nu, försöker vi vara så öppna och inkluderande i allt det vi gör. Vi har det här framtidsarbetet som Marie berättade om, vi ska bli 80 000 2030. Där vi försöker involvera så många som möjligt, göra det här transparent. Men det kommer, för att göra det, så att vi pratar om här vid sidan om, där krävs det också att man ger kunskap. För att kunskap tror vi också ger engagemang på olika sätt. Man måste veta den bild som kommer om några år för att man ska välja att engagera sig till att hur ska vi hjälpas åt för att bli 80 000 invånare. Så att det är också en viktig del. Men jag tänker att jag ser fram emot framtiden med... med tillförsikt. Ska bli jättekul. Osäkerhet, det är roligt. Det är så man måste möta det. För det är det enda vi vet, att allt är osäkert. Ja, det har slagit mig. Det har slagit mig. Det är mod och den vilja att möta osäkerheten som verkar finnas hos er Skellefteåbor. Den är inspirerande och hoppingivande. Tack så jättemycket, Kristina. Tack för att jag fick förtroendet.